Vädret är inte länder, det som hände här om natten hos August Petter Johansson i Skinnamålaby. Se, brännvinsapparaten hade fått för lite vatten, så snart slog eld och lågor upp i högan sky. Och Johansson han grät och sa det där var ju skada. Sen svor han så det riktigt lukta svavelpomada. Och kärringen hon hjälpte till med hela sin svada, så ni ska tro det var ett riktigt herrans liv. Man hann sig knappast hämta förrän det klämta ut i kyrkan. Och klockan ut i randiga kalsonger blåste larm. Och Skinnamåla brank och ryckte ut med hela styrkan. Och slangen släpade efter som en annan tarm. Och gubbarna de sprang som de hade eld ut tillbaken. Det gjorde de ju inte för det goa i saken. Men Johansson han hade högt försäkrat den kraken. Och därför satte gubbarna som jädrans fart. Det gnistra och det spraka och det knaka och det smällde. Du gamla hem, sa Johansson och rösten lät så len. Sen sprang han gång på gång till källarsvalen där han hällde. I spruta minst en 50 liter fotogen. Ni kan ju låta bli och fjäska på så förbannat, sa August Petter Johansson till folket bland annat. Det här är inte mer än att jag själv kan bemannat. Och sen så spruta han på nytta bara hin. Men länsman gick och glodde ty han trodde som de flesta i Skinnamåla att det där det var nog lite båg. Ty länsman har vi fått för våra synder för det mesta. Och vet ni vad den gamla väven slutligt såg? Jo, tänkte börja brinna ut i Johanssons spruta. Att vatten inte brinner är nog det absoluta. Och August Petter Johansson till skogs ville kuta. Men länsman sa du Johansson nu följs vi åt. Vad har den anklagad att anföra till sitt försvar? Jo, det var ju nådig domaren själv som lute på med både brandförsäkringar och hagelförsäkringar. Men hur i hundanen skulle kunna få till att hagla sig, det var jag inte kart att kunna lista ut och därför... Ja, Tig Johansson, rätten har redan fattat sitt beslut. På grund av förmildrande omständigheter dömes ni härmed att böta en summa stor kronor 18,75 såsom ersättning för brandkårens utryckning. Åh, Håke. Ja, detta var eldsvådan ut i Skinnamålaby.